Nu är det snart tolvslaget. Ja, vet ni vem som håller nyårstalet i år? Bara det är någon bättre än förra året. Vem var det då? Det var någon gubbe som inte kunde hålla tiden. Ja, men kanske inte så lätt. Det är ju direktsändning av. Pinsamt. Ja, men just det. Ja, men det var han bla bla bla. Oj, klockan är redan 12. Fast det... Ja, men kom igen. Läs upp en dikt. Ja, men det var ju artisten före som drog ut på tiden. Har jag hört. Men jag går och sätter på lite kaffe, va? Ja, men då missar du ju tolvslaget. Alltså, den här klockan går alltid fel. Skål. Gott nytt år. Skål. Tack för nytt år.